Dat gör vi. Pútukrígg. Nej, du. Inte snabbt den här knappen. Gudjón. Jag vill inte avblåsa. Ja. Det var släkt. Yes! Men kvar är det där till vi med Gudjón. Ja, till vi sitter. Okej. Kan du då säga? Det är idiot. Han som är slö, han bestämmer skruv. Au! Au!